Jag gillar smak, jag gillar doft, jag gillar färger. Jag har i mig passion, jag vill visa också vad jag kan. Här var det färdigupplagt. Ja, det är det. Vad har du lagat till oss då som vi ska få prova? Idag, min herre, är sjömans fisk, lite kryddor och café de Parisos fisk. Vad är det? Norsk. Det är norsk fisk. Det är norsk fisk. Bagueses kallas för det. Norsk fisk. Mm. Bagueses. Café de Paris sås, sa du? Vad är det i den då? I såsen, det är den själv köpt i affären, så man kan mixa den snabbast med tillsammans med mjölk och smör. Det är såna påsar som du har? Ja. Köpt i affären. De tyckte om maten. Men vad heter den på svenska då? Baguese. Ja, men baguese.